Fuska aldrig med rengöringen. Du ska göra det morgon och kväll och börja alltid med ögonen. Gå alltid ovanifrån och jobba dig neråt. Gnugga lätt på fransen så att du löser upp mascaran. När du löst upp mascaran går du inifrån ögonvrån och torkar utåt. Titta upp i taket. Nu är ögat noggrant rengjort utan att påfresta det känsliga ögonpartiet.